Ja, då är det dags för frågor. Vi tackar så mycket alla er som har mejlat in frågor. Och nu sitter Rika, Anders och Monica här. Och vi ska väl se vad som händer. Det har kommit många frågor om klimakteriet. Mm. Man trodde att det var rätt väl beskrivet vad det är för symptom, de här klassiska. Men så verkar det inte vara. Här är en kvinna som säger så här, eller skriver så här. Jag är en kvinna på 45 år och undrar om svettningar är vanligt nattetid vid klimakteriet. Jag vaknar mitt i natten, ofta så svettig, fast jag inte har mens. Och att mensen, den är väldigt riklig och väldigt oregelbunden. Och då undrar hon om hon är i klimakteriet eller för klimakteriet. Ja, det är hon. Mm. Och det är den här typiska mönster. Mm. Har man oregelbunden mens och framförallt nattliga svettningar, men de kan komma under dagtid också, och värmevallningar, mm, såklart. Och vill hon ha hjälp så ska hon absolut söka hjälp hos en gynekolog. Mm. Och den här personen påminner ju lite om det du berättade om. Hon känner sig orkeslös och trött och älskar att träna men har tappat det också. Mm. Mm. Så ska jag söka hjälp, frågar den kvinnan, men det låter ju som att absolut, man ska det. Ja. Jo. Sök hjälp. Ska hon. Ja. Mm. För då kanske man får komma igång med träningen. Exakt. Också. Mm. Mm. Ja, Anders, vad har du fått? Jag har fått mycket frågor om hur man ska hantera det här som förälder om man märker att ens barn självskadar sig. Och det är just, jag skulle säga så här att det självskadbeteende är nästan alltid ett tecken på stark ångest. Att man mår fruktansvärt dåligt. Och då tror jag att man kanske kan bygga någon slags allians genom att säga att jag ser på dig att du mår dåligt. Låt oss se om vi kan göra något åt det och så söka hjälp. Och inte fokusera så mycket på själva självskadebeteendet. Och då vända sig till exempel barn- och ungdomspsykiatrin. Mm. Eller varför inte fokusera på det? För det var ju intressant här att hon blev ju också upprörd över att det blev fokus på det. Ja, och det, en del vill inte ha hjälp av därför att det här är ett sätt för dem att hantera deras fruktansvärt starka ångest. Mm. Och de är rädda ifrån dem att, de är rädda att man tar ifrån dem det. Mm. Så att liksom bygga en allians kring att nu ska vi ta bort ditt beteende där du skär dig. Det kan nog vara svårt, men det kanske är lättare då att få dem att hålla med om att jag ser att du mår dåligt. Mm. Så, vi går tillsammans. Vi gör något, eller? Försöker göra något åt det. Liksom. Ja. Kan det vara så att de vill inte ha fokus på deras beteende, men orsaken? Ja, exakt. Det är att de struntar i orsaken. Precis, men lite så kan det är svårt att hitta rätt när man är mitt i det, antagligen. Mm. Ja, absolut, verkligen. Mm. Monica, har du fått frågan? Ja, jag har fått en fråga. Hur ska jag som tränande kvinna planera min träning nu när jag är i klimakteriet? Mm. Allmänt skulle jag vilja säga att kvinnor som är 40 plus och tränar kan tänka i tre olika domäner. Att de tänker styrka, kondition och rörlighet. Och att det de gör representeras av de här tre domänerna. Så man tänker sig att man har ett visst antal träningspass per vecka eller per månad, så ska det finnas en representation av både styrka, kondition och rörlighet. Att man får med alla tre komponenterna. Mm. Och man tänker sig att man vill leva ett så hälsosamt liv som möjligt. Du menar en del kanske bara styrketränar? Ja, precis. Mm. Man kan titta in på vilket gym som helst och så tittar man i kardioavdelningen. Mm. Och då är det oftast en ganska sned könsfördelning där. Mm. Och det är oftast fler kvinnor som är på kardiomaskinerna än i gymmet till exempel. Mm. Och det är ju om man vill bibehålla en så god hälsa som möjligt så sent upp i livet som möjligt. Och med god hälsa då tänker jag att man kan klara sig själv, man kan knyta sina egna skor, man kan klia sig mellan skulderbladen och man kan lyfta tunga resväskor. Mm. Det är nästan kokar ner, allt vi pratar om här kokar ner till att man ska röra på sig, träna och äta rätt. Varenda sjukdomstillstånd nästan. Mm. Vi är gjorda för det. Vi är som art gjorda för att röra på oss. Och också, som du har skrivit. Absolut, så är det. Mm. Ja, Anders, hade du något mer? Ja, det var en fråga om att det går ofta över efter att man har passerat 30. Men vad gör man hos de fall där de inte gör det? Och man räknar då med någonstans kring 90% av alla fall av självskadebeteende har försvunnit när man är 30. Men det är kvar hos 10%. Då. Och vad gör man då? Ja, jag tror att man ska se det som att det här är ett symptom på att man har stark och svår ångest. Och idag finns det bra hjälp att få. Och det finns behandling. Då. Psykoterapi, medicinering och även så spelar faktiskt fysisk aktivitet en viktig roll där. Mm. Är det så att man inte riktigt tror på det här när man är mitt i? Ja, jag tror det. Att det är en förnekelse att det kommer att hjälpa. Det här är liksom
Men människor som har mycket ångest, de hittar orsaker till varför behandlingar inte ska funka hos dem. Då. Så det blir liksom det är en barriär man måste bryta hos dem varje gång. Ja, en fråga här till dig antagligen, Rika. Min mens slutade inte förrän jag var 58. Nu är jag 61. Är jag för gammal för östrogen då? Nej, hon kan börja med östrogen. Man kan säga upp till 10 år man kan börja efter avslutat mens. Det betyder när man kommer in i menopausen. Så det kan hon definitivt göra. För förut har man väl varit ganska osäkra besked kring det här? Jo, det har ju gjort nu massa forskningar och allt. Men ändå, man kan ju... Man säger en 10-års gräns mellan menopaus och när man börjar med östrogenterapi. Jo, det kan hon göra. Bra. Ja, då har hon fått svar. Jag har en fråga här om det är bra att äta benzodiazepiner och sertralin mot ångest. Och benzodiazepiner är ångestdämpande läkemedel som är väldigt effektiva, men de är också starkt beroendeframkallande. Och de ska man vara enormt försiktig med och bara använda i undantagstillstånd under korta perioder. Sertralin... Är läkarna bra på det? Ja, det varierar ska jag säga, men de flesta är restriktiva med det. Sertralin, det är ett antidepressivt preparat och det är inte beroendeframkallande. Det ger inte omedelbar effekt, utan det ger effekt efter ett par veckor. Så den typen av behandlingar är bättre. Alltså antidepressiv behandling är mycket, mycket bättre än tillfällig ångestmedicinering. Men det här är något man måste ta upp med sin doktor. Inte bara gå till en vårdcentral utan söka annan typ av läkare eller... Ja, man kan börja på vårdcentralen, men får man inte bukt med det där så kan man gå vidare till barn- eller ungdomspsykiatrin. Ja, Monica? Ja, jag fick en fråga här. Vad kan vi göra i klimakteriet som inte kan äta hormoner? På grund av en hjärnblödning i unga år så får jag inte äta hormoner. Vad kan jag göra för att lindra mina besvär? Ja, och där tar jag upp en uppsjö av olika valmöjligheter som man har om man verkligen inte kan äta hormoner. Bland annat då det som vi redan har pratat om med både träning, med kosten, att få in mer fytoöstrogener. Det finns även vissa kosttillskott och naturmediciner som man faktiskt har forskat på där man har sett att man har fått positiva resultat. Och ja, man får ju helt enkelt försöka hitta det som passar sina symptom eftersom det är så otroligt individuellt. Och vissa kvinnor lider väldigt mycket och vissa kvinnor har mildare symptom. Och symptomen kan vara väldigt olika. Så därför går det inte att säga att det här funkar för allt. Det är ingenting som funkar för allt mer än då faktiskt hormoner som kan ta bort de flesta symptom. Så därför får man prova sig fram. Absolut. Och träning förstås. Ja. Att röra på sig sätts endorfinerna igång. Jag har fler frågor kring om man kan förstå ökningen av självskadebeteende kopplat till samhällsutvecklingen. Och det är en jätteintressant fråga. Alltså, självskadebeteende finns beskrivet från antiken och framåt. Så det är egentligen inget nytt under solen. Det har visat sig vara vanligare än man har kunnat tro. Och det tycks också ha ökat, även om det är jättesvårt att mäta sånt över tid. Och vad det beror på, det vet man inte exakt. Men som sagt, jag personligen tror att digitaliseringen och våran högre samhällstempo spelar en roll. Och framförallt den här ständiga jämförelsen med andra genom sociala medier. Det är kanske inte så farligt när man är vuxen. Ordinerar du det? Stäng av? Ja, det är absolut. Skaffa väckarklocka om du har sömnsvårigheter. Släng ut mobilen nu från sovrummet. Och ha vissa tider då du kollar sociala medier. Jättesnabb. Jag är 64 år och har hormonplåster. Nu är min fråga, kan jag börja använda hormoner för att bo bättre? Hon har inte tagit några hormoner efter det här plåstret. Ja, det kan hon göra. Det kan hon göra. Absolut. Det är inga problem. Nej. Ja, hörrni, det är heta ämnen det här, så vi kommer att ta upp dem säkert fler gånger. Tack allihopa för att ni kom. Tack. Jag är tillbaka.